Sändningen presenteras av Sportbladet Play, Sparbanken Lidköping, Ultramare och EM Home. Sällström. Inför en ganska välfylld ståplatsläktare. Men så välfylld kommer den inte vara på annan dag. För det kommer nyheten idag att Villa har flyttat ut sin match till gamla IFK. Här kommer läge för Löfstedt som vi ska följa. Och det är en fin räddning och bollen går på och spelar in i mål. Villa har ju några matcher här där. Pettersson. Och vilken fint. Vilket mål. Ja, det är ju oerhört tjusigt sättet som AIK kvitterar på. Jättefint. Och vad enkelt han ju avslutar där, Erik Pettersson. Löfstedt tar sig förbi Jansson, gör Kristoffer Edlund. Ska han göra mål nu då? Ja, det gör han. Han är rejält uppvaktad av AIK-försvaret men lyckas få in bollen i mål. Ja. Andreasson får hjälp här ifrån Persson. Tim Persson, bara en spelare kvar. Ja. En spelare kvar, det var en för lite det, för det är 3-1 för Villa Lidköping. Och här kan det bli repris på Villas mål fast åt andra hållet då kanske. Ja, Mäte som får chansen va? Ja, så är det. Men han har två spelare mot sig och det är inte de lättaste att ta sig förbi, men han gör ju det Mäte. Titta vad fint han gör det! Titta vad fint han gör det Mäte och det är reducerat istället för 4-1 och 3-2. Ja. Spelade ju mest i Nässjö i fjol. Ja. Där han gjorde 28 mål på 20 matcher. Oj. Här kommer ett läge för Villa och det är mål igen. Ja. Och det är Tim Persson. Där har vi en utav dem, Erik Pettersson som man ser sig. Ja. Härndal, titta vilken fart han har då. In i straffområdet också. Får lägga och avsluta och som han gör det. Ja. Nyberg. Fin passningen i mitten. Skottet då, returen, vad tar vägen? I mål till slut och Isak Karlsson för AIK. Fin räddning. Kommer en räddning till. Ja. Även om det blir retur på Joel Broberg. Ja. Och det är också ett sånt här läge som vi pratar om att Villa i första halvlek inte får undan bollen. Nu är det AIK som är där. Ja, och såna här dagar när det är några minusgrader och lite snö i luften, då är det ju fantastiskt att vara ute. Här spelar vi dock inomhus och Karlsson får då äntligen för hans del göra det där målet. Den här gången kan Bergvall inte stå emot. Han ska komma 7-4 här. Oj! Som det gör det. Tobias Nyberg. Fin passning till Pettersson. Som går omkull. Men det spelar ingen roll för målet kommer och det är Arvidsson, William Arvidsson som gör målet för AIK. Sändningen presenteras av Sportbladet Play, Sparbanken Lidköping, Ultramare och EM Home.